solen eller dagen. Och har ju knappt något annat val. Och ända sen den första dagen har man haft släntrian. Släntrarna kringer i vår jämme idag. Men det är lika bra att sluta drömma. Det går och tänder det i alla fall. För om man drömmer om Paris hamnar man på något vis lik förbannad i Hudiksvall. Jag sa väl stiga. Och man sökte sig en livskamrat. Någon som uppfylldes normer. Någon med Dolly Partons former. Och med Carl Jans kunnande i mat. Men inte blev det som man drömde. Då när man var 17-18 för. Jag minns jag tänkte häromdagen att hon liknar ju Carl Jan. Och laga mat som Dolly Parton gör. Så det är lika bra att sluta drömma. Vinterväg om kvällen och har reflexa i fickan.